allergisk mot pollen. Oh boy. Tomat och äppelskal. Jag är allergisk mot pollen och persil. Jag tål inte apelsin och jag känner lukten av det så kliar jag. Jag tycker kaviar, tomat och pappas. Jag tål inte ägg och persil för då börjar jag klia på min kram. Äter kiwi så får jag blåsor i munnen. Jag är också allergisk. Jag heter Brian och är 10 år. Jag har varit allergisk i hela mitt liv, från när jag föddes tills nu. Jag är mest allergisk mot nötter och skaldjur. Michel, han är en bra kompis. Kör! Och han är också allergisk mot nötter. En gång så åt de semlor i klassen. Då så satt min kompis bredvid mig och också åt semlor. Då kom det så här smulor. Så sa jag till fröken att jag inte tålde semlor. Det som är farligt är att det finns mandel i. Vi tog ett papper och torkade bort smulorna. Om jag skulle rört smulorna och smulorna skulle fastna på min hand och jag skulle bita på fingrarna, då kunde jag kanske få en chock också. En allergisk chock är att man inte kan andas. Det blir så här, man blir röd och det svullnar i halsen och man kan inte andas så bra. Jag går till sjukhuset för att de ska ta pricktest och när de tar pricktest så vet jag vad jag är allergisk mot. Så kommer jag hälla några droppar här på det du kanske är allergisk mot. Mm. Och sen så kommer jag pricka dig, därför det heter pricktest. Mm. Men jag kommer berätta för dig under tiden. Mm. Sen ska jag rita med en penna. För jag ska ta bort de här dropparna efteråt. Det är därför jag måste rita så jag vet var dropparna har suttit någonstans. Ja, då börjar vi med kvalster. Och så är det hund. Häst. Katt. Kanin. Och så får du sitta. Så lägger jag så. Så där. Så kommer du klia alldeles strax. Och så får du inte klia dig. Mm. För kliar du dig, då blir det alldeles rött. Och då är det svårt för mig att veta vad du, om det är röd för bara själva klådans skull. Eller. Så får du vänta en kvart i väntrummet. Så kommer jag säga till dig. Mm. När man sticker nålar så känns det, det känns inget fast det kittlas, då känns det att man vill skaka på armen fast man inte får det. Då ska vi titta på din arm.
Har det kliat mycket? Ja. Det har du gjort. Då ska vi titta här. Har du fått lite reaktioner? Mm. Oj. Jag kommer rita på dig lite grann här. Mm. För att vi ska kunna kopiera av. Då har jag listan här. Mm. Så vi kan gå igenom. Och då är du negativ. Sen är det kvalster. Det är det här damm som man har i sovrummet. Och sen var det hund. Som du är allergisk mot. Kopierar det på pappret där så vi har det. Och ingenting på häst. Och ingenting på katt. Ingenting på kanin. Så har vi gråbör. Lite prick. Så ser det ut. Så om jag går hem till min kompis och om han har en hund, då vet jag att jag inte kan gå hem till honom. Och om inte jag hade gjort pricktestet och inte visste att jag var allergisk mot någon hund och jag gick hem till honom, då skulle jag bara bli allergisk mot mer grejer. Om jag blir bortbjuden så kommer jag fast. Jag tar med mig medicinerna och min mamma ringer till min kompis mamma eller min kusin och säger att jag inte tål nötter och sånt. Lösviksgodis är farligt för mig för man tar lösviksgodis med samma sked. Om någon tar det med nötter och stoppar in i påsen, sen så kommer jag och efteråt och ska ta med samma sked så kan någon chokladbit som är med nötter följa med i påsen. Med glass är det är bra. För jag vet vad jag tål och inte tål. Jag tror att min allergi inte kommer gå över när jag blir stor. För om jag föddes med det så tror jag att jag kommer vara allergisk i hela mitt liv. Om jag skulle bestämma så skulle jag vilja ta bort allt jag är allergisk mot.